tror jag kommer igenom de första isballarna. Gör du det? Jag måste ha att hålla den här fan bättre minus här lite. Fan, vi kollar det. Det är så jävla fattar. Fan, ska man komma igenom den jävla torrkistan nu? Har du någon sovsamma kniv eller? Nej. Har du det? Kan någon bröt min något av dem? Ja, jag har den här så är det som jävlar. Det är ju fan ingenting alltså. Den här jävla grisen har ätit något som är fel. Helvete Gunnar. Han börjar komma igenom mitten. Matlagning med Gustav och Nita. Vad lagar vi nästa vecka? Jag vet inte. Han som inte frusit då, fattar jag.